Kjæst, bedu mig video. Filmer du? Hej på er, välkomna till en ny vlogg. Så var det ju mot mitt ansikte. Alltså jag vill typ göra mer vloggar när du filmar mig. Tänk typ när vi är på Mallorca. Så går du inte att filma dig i Mallorca? Ja, typ som Lacka gör med sina resevloggar. Det är faktiskt lite vibe. Istället för att jag går så här. Har hon en pojkvän som går runt och filmar henne? Nej, dels pojkvännen, men speciellt hennes assistent. Och vem? Varför har inte du en assistent då? Men det är du som blir min assistent. Vad står på schemat idag, Lisa? Idag, men kan jag bara få gå till min mobil eller något? Alltså, kolla på min outfit idag. Filma mig. I'm so colorful. Det är vår. Så härligt. Måste gömma den här. Vadå? Jag gömmer den också. Jag kan ha den här. Ska jag slänga den? Borde jag. Jag vill ha bra ljus. Ställ den där, kameraman. Planen idag är att jag har nu på förmiddagen gymmat med Ofelia. Och nu så ska vi åka till Karls föräldrar. För att vi ska byta däck på ena bilen. Ska vi inte till hästen först? Ja, men det med. Jag ska ut och sätta timer så de får mat. Mm. Och sen ska vi till Karls föräldrar för att byta däck på ena bilen. Jag köpa mat på vägen. Ja, lite så. Häng. Gött häng. Ska du byta däck? Ja, jag kan prova att byta däck. Du kan prova att byta däck. Ja, jag kan prova att byta däck. Mm. Jag kommer inte förstöra något, va? Nej. Nej, det är bra. Du får lyfta på däck och skruva. Ja, det läser jag. Okej, så vi ska ta skolan då. Jag, den behöver tankas, vet du. Ja. Och jag behöver... Har du ställt den någonstans? På grus. Okay. Jag behöver också hämta ett paket, så det kan vi göra samtidigt. Okay, så första stoppet var att tanka. Och jag skulle ju hämta ut ett paket. Och jag tänkte att det var där jag alltid hämtar paket. Men det visade sig att det var på Postnords huvudkontor. Jag brukar aldrig hämta ut pressutskick från det här, alltså, den här byrån på... Postnord. Så jag blev jätteförvånad. Så jag gick ju dit och bara, ja, paket. Och de bara, nej, det har du inte alls här. Men, det är, jag tar en annan dag. Nu så ska vi åka ut till stallet en sväng då. Så ska jag lägga ut middagshöt. Klockan är ju 12:30. Men vi har som en timer som man kan dra och lägga ut höt då. Så behöver man själv inte ge middagen. För jag ska rida ut med några i stallet ikväll. Så jag ska lite senare liksom. Så det är jättesmidigt att man kan göra så. Och så ska jag ta av hästarna täckena också. För att det är ju jättesoligt. Och ja, jag menar, jag själv går ju med tröja. Så att de behöver jag absolut inte täcka. Oh shit, jag snubbla. Filmade du det? Ja. Det var inte mycket gräs som hade att gå på här. Gräset är inte att hinna växa än. Åh, oh, så härligt. Åh, oh, så härligt. Jag måste flytta på det så här. Mm-hmm. För jag tänkte att ni hade liksom ätit upp här, förstår ni. Vilket ni inte har. Så jag måste move it. Så jag kan lägga in annat här. Med mina vita skor. Just to get to it, you know. Vad är klockan nu? Klockan är 12:47. Så de ska ha middag vid typ 16. Ska sätta 3:30 typ. Så. Snyggt! Testa om den funkar då. Nej, men jag har ju satt på 3:30, jag kan ju inte prova den nu. Testa om den funkar. Va? Testa om den funkar. Bara så? Ja. Nej. Gigant. Jag går ner med det här till stallet. Skott. Nej, men där är en Caesar. Men det här är också Caesar. Eller? Caesar. Kom ju dock på nu när vi gick ut och affären att det förmodligen inte är någon dressing i. För att det är... Man måste få dressing till. Nej, men alltså jag tror att det är sådana småburkar för att man inte ska gojsa till krutongerna och sånt. Tror du verkligen att dina föräldrar har...
Jag tror inte de har dressing hemma. Det är så classic svenskt också. Så man, nej, jag kan inte gå in igen. Jag var precis där. Ja, de hade ju ingen sesadressing. Så det fick bli salladsdressing. Det är min tent. Oj. Alltså graderna sjönk på riktigt med 5 grader när vi åkte ut hit. Alltså det är skitkallt här. Alltså det var så varmt i Karlskrona. Så nu har jag en gammal hockeytränarjacka på mig. Snyggt. Ska vi byta däck? Nej, nu är vi ute nu. Nu är vi ute nu. Hej. Oj, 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 oj. Kan vi rulla lite? Rulla lite. Så gussigt, så gussigt. En pilot. Japp. Yep. Du pumpar upp och ner. Här då? Ja, precis som en pump. Så. Ett däck. Jag har lagt den rätt tydligt bra. Har du gjort det? Ja. Jag får se det. Det är lugnt. Och hur sänder bilen? Nej. Nu? Nu är däcket i luften. Och jag ska ta... Vad ska jag göra nu? Ta bort den där, eller? Ja, det finns ju en lås precis. Så ska vi försöka passa in den i mönstret här. Man får... På skruvdragen så står det... Right. Forward och... Forward and reverse. Precis. Så ska nu ta... är det reverse. Precis. Så ska jag stoppa in den där så att den passar in. Titta. Ja, testa. Och så testar du skruva. Den övre? Ja. Ja, skitbra. Så ska jag ta ut den här? Ja, sen kan du lägga undan den. Där behövs inte nu. Precis, och nu tar du... Ja, så tar du alla muttrar. Ja. Men spara, ta den sist, den högst upp. Okej. Okay. Gud, vad stark den är! Och sen så... Gud, är det att jag gör för stark eller? Jag trycker ju knappt. Så. Och sen sista här nu. Nu kommer ju däcket lossna. Ja. Så får du... Precis. Det är bra. Det kommer bli smuts om händerna, men... Precis. Jag har häst. Och sen bara rulla iväg det. Oj. Ja, precis. Jag bara rulla iväg. Men som att matcha hålen med de hålen bakom, eller? Ja. Annars blir det svårt att skruva i det. Ja. Stupid question. Så vill du dra, tvärdra dem? Så nu har jag tagit där och där. Då är det bra att du tar där till exempel. Och sen nästa där. Och nu ska jag ta den under då. Knappen. Ja, precis. Ta och håll så istället. Men fy vad det här låter. Så. Och sen har du sista, det är själva låsmutten. Så då får du ta den lås... Mojängen, vart den nu är. Nu får du matcha ihop dem först. Så. Ja, precis. Aha. Så. Sen sätter du den där i och sen för in. Och håll en hand där uppe, annars precis. Så, skitbra. Nu kan du sänka. Vänta, åt andra hållet. Vänta, nu håller du upp och själva den tunga vikten. Så. Ja, precis. Det är lite lättare, va? Ja. Man får lite bättre kontroll med rycket, ja. Och sånt. Men gud. Motsatt sida. Men gud. High five. Det var så sjukt, för att när jag var på gymmet med Ofelia så stod vi och pratade med hennes mentor från gymnasiet. Och alltså världen är så liten, för det visade sig att hon, alltså för typ 10 år sedan, hade kört min ena bror till ett LAN. Alltså det är liksom så här. Världen är så liten. Visst är världen liten? Va? Visst är världen liten? Är du liten? Världen? Är du världen? Ja, du, I can be your world. Ska se vad vi har i paketet här då, ja. Oj.
falskt. Vad gör ni på vikingar? Från Henke Möller. Ett vårsätt. Vad lyxigt. Vilken fin färg. Åh, det är bajen. Det är grönt. Bajen. Oops. Hörde du Kasper? Jag har fått ett vårsätt. Hettar de på Kasper? Kolla vad fin färg. Wow. Vad fin. Vad fin du är Kasper. Nu har klockan blivit typ strax innan 6, typ 26 kanske. Och jag har bytt om. Jag har med mig skräp. Och så ska jag åka till stallet nu. Jag ska tanka på vägen och sen så åka till stallet. Och så ska jag göra sysslor som vanligt. Och sen så ska vi rida ut idag. Det gjorde vi även igår. Men vi redan lite kortare runda med skritt och trav. Och idag så ska vi ha lite mer galopp. Det stället vi rider ut på är ett militärövningsområde. Så att man vet ju aldrig riktigt så här när de övar. Och då när vi kom in i området så körde alltså på riktigt typ 10 lastbilar, militärlastbilar förbi. Så då bestämde vi att men vi tar en lite kortare runda för säkerhets skull. Men idag har vi tänkt att ta en lite längre runda. Och det ska bli jättemysigt alltså i det här stallet. Jag är ju tillbaka i det gamla stallet. Jag var ju iväg ett halvår och sen så kom jag tillbaka hit och det vet ni ju redan. Alltså de här ridvägarna är ju verkligen helt... Meffa, han har varit väldigt så stissig, ja lite stissig, ja stissig ute. Men dels flytten till det stallet jag var på innan då. Där var han jättejobbig ute. Och sen så nu lite när jag kommer tillbaka har det ju suttit i. Men det har blivit bättre och igår så... gick det faktiskt bra. Jag vet liksom hur jag ska jobba honom och få tillbaka honom när han vill liksom rusa på liksom. Det är bra nu när det är liksom bättre väder och så att man rider ut ofta liksom, och det är jättenyttigt för honom. Så att det är planen för idag. Så det ska bli mysigt. Så det blir jag och två andra. Är det blipp här? Jag minns inte att jag måste kika. Snälla se att det är blipp. Ja men det är det. Jag ställde mig som en kratta också. Det är väl fint det med. And off we go! Så nu är klockan 9:15 och jag rullar hem nu. Vi var ute i typ 1,5 timme. Och det är faktiskt bra, han har varit väldigt het och det var han ju idag också. Men ja, det gick ändå bra liksom så att jag kunde trava och galoppera ja, i stort sett utan problem. Han var väl lite så att han ville springa i kapp och förbi. Och det är också det att när jag rider ut med så stora hästar så blir det att Meffe som bara är en D-pony och har små steg för att vara en D-pony så blir det ju lite så att han verkligen kutar när han liksom ska springa kapp en brukshäst liksom. Det har gått bra ändå. Så det är skönt. Och nu ska jag åka hem, duscha, äta. Hur länge ska jag vara inne? Det är inte ett problem på samma vis. Nu är det dagen efter. När jag kom hem från stallet efter jag hade ätit. Alltså jag bara alltså jag var så trött. Jag tänkte att ni ska få hänga med bara en liten stund här. För att vart la jag min mobil? Idag så är det min bästa vän Ofelias födelsedag. Det är den 13 april. Hon jobbar. Och vi har inte möjlighet att träffas idag för att hon har planer med familj och sådär. Men imorgon så ska vi däremot fira henne. Men jag måste ju träffa henne. Alltså så här. Så jag tänkte att jag ska åka till ICA Maxi och köpa något typ litet bakverk och köpa ljus där det står 20 och överraska henne på jobbet. Bysigt. Ni kan få hänga med på det. Jag tänker typ att man köper en sån här liten tårtbit så kan jag sätta två ljus. Jag kommer inte tända dem. Det var min första tanke men jag kom på nej. Hon jobbar på en bensinmack. Det blir lite dumt att komma med eld. Så det skippar vi. Men ljuset ska hon få. I alla fall. Och sen grejen är att vi ska fira henne imorgon. Och jag har ju presenter på väg. Men alltså de har inte kommit. Och jag får typ panik. Det verkar typ inte som att de kommer komma. För jag tänkte ju så här att. Ja men hinner de komma så hade jag ju kunnat ge något av det. Nu när jag åker till hennes jobb. Och så får hon resten imorgon.
Men det verkar ju inte ske. Jag tänker typ att jag ska gå in på Kicks och typ köpa något så här fint läppglans eller något sånt här lite luxury. Ja, det är min plan tror jag. Och en tårtbit då. Och så åker vi till hennes jobb. Här har vi tårta. Det blev en liten fail. Jag skulle gå in på Kicks och köpa något. Men deras alltså betalsystem låg nere. Så att de tog endast kontanter. Och jag har inte med mig så att jag kunde... Oj, men klockan blev 11 och roligt. Men gud, ta ut kontanter. Så jag fick tänka om. Men en tårta har vi införskaffat oss. Jag har en tvåa och en nolla. Och så köpte jag den här. 120 fantastiska saker med dig. Och så ska jag skriva ett litet meddelande här fram, tänker jag. Istället för liksom ett födelsedagskort. Nu har jag skrivit mitt meddelande och nu ska vi rulla. Alltså jag hoppas inte att hon känner igen min bil. Men alltså risken finns ju. Jag skulle typ tagit Skodan idag. Eller så. För jag tänker när hon står där i kassan så ser ju hon vilka bilar som kommer och så. Let's hit the road. Titta vad gulligt. Nu är jag framme. Ska se lite folk här, men jag kan nog gå in. Hallå! Vänta, jag kan ställa mig här. Liten födelsedagstjej. Jag ska ha en liten tårta. Men 120, det är ju jättemånga grejer. Är jag så snäll? Vad är planerna idag då? Ska ni träffa släkt igen här då? Ja, fan och farfar. Det har varit lyckat. Så söt hon är. Stod på jobbet och så kom jag. Det var mysigt att fika lite tillsammans. Och så ska vi ses imorgon. Så jag tänkte ta avsluta. Jag hoppas verkligen att det har varit kul att hänga med på den här vloggen. Ta jättegärna och tryck en tummen upp i så fall. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!